Vänta, vart hoppar vi? Nu. Ja, vi kör. Ska du bli som Caps, att man behöver säga till? Nej, jag bara undrar. Ja, jag kollade för mycket på stream. Jag håller på att dö. Tack. Han springer ner. Vad är det här? En striker. Någon i mitt hus. Så det enda man ser i... Nej, i grön. Jag har han om han pikar. Down. Det är någon uppe vit, va? Jag håller. Han landar på Sveriges sämsta sniper. Aj, han står i tvåan i hörnet där, bortre hörnet. Träffad lite. Ja, han är jättebra. Oj! Där är han. Vart är han andra? Crackad i hörnet. Åh, fuck. Bra. Det kommer en till, bakom till. Tror jag. Nej, jag har... Den är flashad. Död. Jag poppar dead silence. Nej. Vart är han? De är inne, tror jag. Nej, det är de inte. Jag köptes ut. Jo, han är bredvid mig. Fuck, tog den här grabben här. Okej. Det är någon som hoppar in. Ja, jag ser han. Han är här. Akta in där. Jättefint. Den är så snuskig, den här shotgun alltså. Han försvann. Ligger en satch eller? Chill bro, smiley face. Och de... En lighting. Down en. Finish honom. Nej. Är det clear här uppe? Uppe på taket? Ja, här uppe lite. Down på taket. Han ligger i den högra, den ni kommer upp i. Jag har inte kört jättemycket brun. Downad. Ja, jag är så faktiskt. Down en. Bra, så jävla viktigt. De revivade den. Stämnade. Jag vet inte om du kommer få klättra upp här alltså. Nej, jag ska kika. Oh, han är vid mig. Han är här, han är här. Han kollar på mig. Ska behöva titta. Där, på den. Två. Ja, han såg mig. Bra vidare. Ja, men. Ja. Okej, båda skjuter på mig. Han har två. Jag klättrar ut. Jättefint. Tid. Det är lugnt, vi alla kills till vidare bara. Det är lugnt. Ja, hur fan, många armor? Ju. Ja, jag vet. Hur många armor har ni? Fem. Hur många har du, Marcus? Ge mig några armor. Droppa. Ja, han gör det. Fuck. Fick ingen stunträff. Han springer höger. Framför dig nu, grann. Runt hörnet, va? Ja.
Down. Nice. Han hann ressa båda tror jag. Nej. Han sprang bakom den här väggen precis. Någon hoppade från bad, en inne bad. Du är precis på han nu, Marcus. Den här jävla äcklig... En till. Vart är han? Jag vet inte. Väggen. Ja, jag har fullt. Här var han. Okej, det är ett annat squad. Han tog 25 skott av shotgun i ansiktet. Det måste väl vara en till där. Ja, det ska vara. Ja. Eller är de på backen? Nej, de är här. Nej, där. Så är till när du ska skjuta. Ja. Jag skjuter igenom dem, jag. Jag vet inte. Vad fan mina skott tar vägen riktigt. Nej, det där gick inte. Båda var crackade. Jag har ingen mer UAV eller? Där, nej. Kan du dö idag? Har någon lightning? Fan, de är precis bakom väggen där. Yep. Och sen är några uppe på taket där borta. Ja, jag ser han. Det är tre pers. De rushar dig. Bakom dig. Ja, de selfa. Vid mig. Där var han, där var han. Längst bak på garaget. Ja. Fan, jag har ingen stund. Han drog väl eller? Nej, han är. Va? Alltså han bakom gul, tänker jag. Ja, han måste ha gjort det. Ja, jag tror jag hör han till höger om mig. Ja, han är här. Fuck, han har headlitch. Oh, jag snipar hans jävla... Jag snipar hans jävla rocket launcher på ryggen. Han har flagga här, det var ju tråkigt. En ATV som hoppar ut där borta. ATV? Ja. Han körde en meter. Han byter väl till en bil, tänker jag. Ja, då ska han få smaka på blast. Jo, han är vid bilen. Fuck. Han kan inte åka dit. Hoppa ur. Vad är det för cirkel vi leker med? Har ni de där eller? Ja, oh, upp! Upp. What? Vänta. Upp i tornet. Han är crackad. Där sitter han. Jag har ingen vision på han. Hur kan inte han dö? Inne i hangaren här. Skojar du eller? Cirkeln kommer, grabbar. Snyggt. Det är fler här till vänster, tror jag. Eller? Ja, det ska vara det. Ja, där är det. Det är det. Vad fan blir jag precis död därifrån? Vänta, nu! Tappe! Akta tornet, grabbar. Ja.
Marcus, jag lägger armorboxar. Hjälp! Ja. Ni har de här bakom garaget. Ni borde väl se dem därifrån, eller? Crackat, fuck. Landa på mig med Helen. Ta mig. Vänta, han är där. Marcus, håll han, håll han. Jag håller. Bakom. Alla döda här eller? Han är låg. Va? Aldrig! Dad. Det är folk som skjuter mig från lång. Ja, de är långt ifrån. Från lång? Nej, från grön typ. Där. Jag kan. Har du plates eller? Shit! Jag lägger plate på det här. Stanna uppe grön. Jag måste platea. Jag har platelåda på. Jag downar uppe grön. Tack, jag tar den. Jag fuck nu bara för den här. Skojar du? Han tar mig en slide. Jag har gasmask. En tick till. Fuck där. Downar där uppe. Postar in lilla. Har du lite skott eller? Vad vill du ha? Jag kan droppa ett. Ja då. Jag bara bytte lite alltså. Tack. Jag kommer. Jag har massa AR. Droppar alla AR. Den är uppe där. Två kanske. Vad är det för skott här? De är ju fan i gasen. Vad gör de? Jag kan inte träffa en som ligger ner. Live pain. Dö. Var fan den där? Uppe vit. Där. Alltså jag kan inte döda folk som ligger ner. En ligger bakom loadouten och sen är den borta vid shoppen. Crackar där på blå. En är bakom planet, det där planet. Alltså jag är snuskig. Det är två bakom det planet här. Ja, det är de två sista. Där! Två sista. Ja. Yep. Jag har fan inga AR-skott kvar. Fan, du pushar du. Bort med pingsen bara. Bort med pingsen. Fuck. Han är downad. Han kommer dö. Jag ser inget, det är så jävla gasigt. De måste pusha ut. Nice, snyggt. Jarro! Woo! Let's go! Big win. Yes! Oh, fy fan.